God fortsättning på er. Hoppas ni har haft en underbar jul och att ni har fått så mycket fina klappar och trevligt umgänge och god mat och allt sånt där. Och vad har jag gjort? Jo, jag har tillbringat julen med min familj. Och mamma och pappa bor ju bara egentligen 5 minuter bort med bil. Men skönades bort en del, så över där 2 nätter. Och helt jävla underbart. Att det är kul att bli lite bortskämd av sina föräldrar. I julklapp så fick jag bland annat ett kamerastativ. Där kameran sitter fast just nu, så jag hoppas att det är bra höjd på allting. Så det märker jag ju sen när jag kollar på det. Men här kommer en liten bild på den. Sen så fick jag även av min bror till iPhonen högtalarsätt, eller vad man säger. Lite bild på det. Och vad fick jag mer? Lite pengar och... Man har ju så bra minne. Jag fick någonting mer om det var. Jo, en extern hårddisk också, för att jag klagade lite på att min dator hade för lite. Men jag har ju äntligen bestämt mig för att jag ska köpa en ny dator och det kommer bli en Mac. Förmodligen en MacBook Air, kanske den heter. Det har jag tänkt än så länge. Men det är ju så jävla mycket pengar så jag har lite ångest över det redan. Men det hade jag även när jag köpte den nya telefonen. Och det jag köpt ångrar jag ju verkligen inte, utan gå från den här stenålderstelefonen som jag hade med bara möjlighet att ringa och skicka sms till att kunna göra allt möjligt. Kolla mailen och Facebook. Så man måste ju kunna det. En ny värld öppnas som sagt. Och förmodligen så kommer det göra samma sak med datorn. För nu är jag så himla irriterad på att det går inte att redigera utan att hela skiten ska lagga hela tiden. Och då är det inte lika roligt att ladda upp eftersom man måste sitta och vänta på att det ska ske hela tiden. Och videon som jag la upp om pepparkaksutmaningen. När jag såg Annelies och Kristoffers videor hela tiden höll upp och skratt ihjäl. Jag visade hur att de försökte superlimma ihop huset. Lite förvånad över att det inte funkade att limma ihop det. Men som sagt, det enda som spelade någon roll var ju hur man tog sig dit. Och om jag får säga det själv så tyckte jag ju att mitt var snyggast. vad har jag mer? Jo, på annandagen, kanske var i måndags, träffade en gammal kompis jag inte träffat på evigheter. Han bor i London för tillfället, så det är inte så stora tillfälligheter för oss att träffa honom. Men jag och Kristin har bestämt oss för att vi ska komma och hälsa på honom till våren. Så det ska bli riktigt roligt att få se London för första gången. Jag är inte så beredd som vissa andra, men vilket jag hoppas på att 2012 ska ändra på. Jag har en, två nyårslöften, men det kan vi ta senare. Så det gjorde jag i måndags, i tisdags, så gjorde jag förmodligen någonting på dagen. Jag jobbade lite och sådär, och sen på kvällen så var jag ute med bästa vännerna. Vi hade bestämt oss för att inte ge några julklappar i år, utan vi ska istället gå ut och äta. Så då var vi på Manjana i Majerna. Helt underbart ställe. Så det rekommenderar jag verkligen. Det finns ett på Kungshöjd också. Men vi var på det i Majerna. Så jäkla god mat. Det är ju tapaställe. Så rekommenderade de att man skulle ta 3 till 4 små rätter. Och jag valde kycklingspett, grillad halloumi och ostfyllda vetetortillas med majs aioli till. Och det var ju så jäkla gott som man bara ha. Smälte i munnen. Och till det så hade jag underbart glas rött. Jag beställde en öl, men jag fick glas rött. Så kyparen tyckte väl att är man kvinna så ska man dricka vin. Inte öl, tydligen. Men gjorde ingenting eftersom det var så jäkla gott i vinet med. Så det rekommenderar jag verkligen. Ska ni ut och äta någonstans så testar man gärna. Perfekt ställe. Idag så var jag och Kristin på Frölunda torg. Och
det blev lite mycket shoppat, men det var ju på det. Så då, de har ju tjänat pengar som en på jobbet säger. Och här kommer lite smått och gott från det. Ja, så för ovanlighets skull så dog ju batteriet. Så det är att bilden blir lite skev eller något sånt där. Jag har tagit en matpaus om innan, så jag har för mig att jag skulle visa vad jag köpt. Så då gör vi det. Så, ett rant linne. Det blev även ett brunt linne. Linnen är förmodligen det som jag använder mest, för det är så skönt. Jag har väldigt lätt för att bli varm, så då gör vi ett rant linne och så bara en kofta till. Till exempel den här tjusiga. Kanske ska jag rätta till armarna lite. Den här fina rosa saken. Jättekul med rea, då får man så mycket. Sen köpte jag även den här saken. Inte för att den sitter så jättesnyggt, men den var otroligt mjuk och skön och jag ska ha den hemma som myströja. Kostade 100 kronor så jag tog en i orange också som har lite omväxling. Jo, och så köpte jag två stycken outfits som jag kanske ska ha på nyår. Jag har lite svårt för att bestämma mig. Så... om ni har någon kommentar om det, vilken av dem ni tycker jag ska välja, skriv gärna där nere. Och jag kommer ha ett par svarta byxor till, inte de här otroligt snygga mysbrallorna, men så ni får tänka svarta byxor till. Okej, så förslag nummer ett, då är det ett brunt linne, spetsning till med en jättesnygg rosa kofta till. Och så sagt. Svarta byxor. Den är rosa, den kanske ser röd ut i kameran, men den är rosa. Okej, förslag nummer två, den här underbara guldtoppen. Skriv gärna vad ni tycker, eftersom jag har sån extrem slutsångest själv. Jag kommer inte lägga upp några mer videor nu innan nyår. För imorgon så åker jag upp till mina föräldrars sommarställe och kommer spendera nyår där uppe. Och kommer nog inte hem förrän sent på söndag. Och sen blir det ju jobb på måndag igen. Åh, vad roligt. Så ni får ha så trevligt på nyår. Och ett gott nytt år på er i förväg. Hejdå. Hej igen. Så jag har precis gått igenom vad jag hade spelat in. Och jag märkte att jag gjorde några små misstag. Några små misstag. Det första var ju att... jag skulle säga när jag laddade upp pepparkaksbygget så tog det så extremt lång tid för det, så det tog mig över 4 timmar nästan bara för att den skulle gå sig igenom och pivas till, och själva renderingen tror jag tog bara den 3 timmar. Och sen så var det, jag sa att det var vägen dit när det gällde pepparkaksbygget som spelade roll, och det var det ju inte. Utan det var ju slutresultatet som spelade roll, hur man tog sig det spelade absolut inte någon som helst roll. Och sen märkte jag ju att kameran bröt ju här. Så ni såg varken min fina spetskant som jag har på här, och ni såg inte mina fina mysbrallor. Och sen så hade jag ju 2 nyårslöften. Det första, det är att... ska jag försöka ta minst en promenad, en timmes promenad, de dagar då jag inte tränar. Och sen så ska jag försöka bli lite mer social, jag tänkt. Eftersom jag tycker det är jobbigt att träffa nytt folk och allt sånt där. Och jag tycker fortfarande det är kul att träffa folk. Så jag ska försöka pusha mig själv till att bli mer social och tvinga ut mig att göra saker. Vilket förhoppningsvis leder till att komma ut och resa mer och allt sånt där roligt. Träffa nytt folk. Och det var allt för mig. Hej då igen.